God morgon! Nu är det söndag och det är tävlingar idag igen. Vi skippade warm-upen för det regnade så in i hela friden i natt. Så det var svinblött när vi vaknade. Det blåser som satan och nu ska vi snart ut på Q1, men nu kom det ett skyfall till. Men det torkar upp ganska snabbt, så att jag ska byta om och stå standby. Vi har ju bara med oss slicks, så att man vill gärna att det ska vara torrt i alla fall ett spår i banan. Sen tycker jag att det är lite sådär, alltså ut och glida när jag kört alldeles för lite bil, så att jag vill inte att det ska börja släppa. Ingen risk. Man vill inte riskera att skrota bilen liksom, bara för att man vill få lite körtid liksom. Men vi går in och byter om, får vi se vad som händer sen. Q1 han gjorde. 1.10.5. Jag vet inte riktigt. Jag har ställt om bromsvågen lite så att han bromsar lite mer bak, för jag låser upp fram hela tiden. Men jag tror att vi har för dåliga däck helt enkelt. Så nu håller vi på att dribbla på om vi ska slänga på våra reservdäck som vi hade på förra året innan vi skulle byta till finalen när vi var här. Men vi får se. I got a bad bro, name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubb, that's a fact, yo. And if you think I'm running, you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me, I got this. Hur resonerar vi, grabbar? Sätt på ett hjul och så sänker vi ner. Och så kollar vi om vi kan hitta en kambermöte. Så kan vi se hur mycket kamber är. Slog du i huvudet? Tältet är för lågt. Ja, fan. Får du ringa och klaga? Det ska vi med. Ja, det viktigaste när man ska köra Time Attack, det är att man ska testa att släcksystemet funkar. Sen att vi valde en timing och gör det precis innan vi ska ut på Q2. Det är en annan sak, det hör inte hit. Men det funkar. Och det är bra. Så nu är en halvtimme kvar tills vi ska stå upplinade, så nu är det tork-SM här. Wow! Vilken action! Nej, det inte kan bli värre. Hinner du hämta mer papper? Jag ska hämta mer papper! Som ni såg i klippet innan här så tog jag en liten tur ut på gräset för att safea lite, för jag kände att det där kändes inte bra. Det som hände var att vi har krökt en länkarm. Det verkar vara akilleshäl på den här bilen, för det gjorde vi förra året också. Men det är mycket belastning på grejerna. Så det var lite tråkigt, men vad fan. Där har vi problemet. Damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go.
Unlimited och ProMod. Vi ska filma bilarna nu, får ni se vad som finns. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. Då har vi lastat ur bil, lastbil, släp, hela den biten. Vilken helg. Fan vad roligt vi har haft. Jag har lärt mig enormt mycket, både körningsmässigt och även liksom... Jag har fått mycket mer tid i bilen så att jag kan lära mig vad som är vad, vilka inställningar som gör vad. Vilket gör att jag får en lite bättre förståelse för vad jag ska träna på. Sen handlar det mycket om reflexer. Jag måste träna bort reflexerna lite som man kör på bakhjulet med hoj. Att om man ska bak och skrapa så måste man koppla bort den här reflexen av att jag ska bromsa. Eller ja, så att man bromsar senare och senare. Precis det måste jag göra på banan nu också. Sen vill jag passa på att tacka att jag får låna den här bilen. Stort tack. Sen vill jag tacka alla som har följt med och hjälpt till. Vi har Johan, vi har Martin, vi har Micke, vi har Noah. Och sen var även Jonas där en sväng. Med lite häftig dekaler och sånt där. Och till alla er som hjälper till som inte följer med på eventen, så stort tack till er. Det här hade jag inte kunnat gjort utan er. Så från hela mitt hjärta, stort tack. Och tack som fan för att ni var med och tittade också. Till er som sitter där. Grymt. Då laddar vi batterierna till nästa race. Det blir bra det här. Ha det gött. Tjena. Du är en intellektuell människa, en intellektuell person. Du lever med dig. Kallar mig galen och sjuk i mitt huvud och stördes i staden. Men du, jag är van vid typ 100 fikar om dagen. Och svaret är att jag har blivit tappad som barn.